Djurgården, vad säger du? Nej, men det känns jättebra. Det känns som att vi har bra flow nu och att vi gör det vi ska liksom. Det känns nästan ännu bättre än mot Linköping i måndags, eller? Ja. Vad tycker du? Jag vet inte, det är samma liksom. Vi spelar, vi gör det vi ska helt enkelt. Då vinner vi, så är det. Vad säger du själv om din, du gjorde ett jättesnyggt mål? Ja, det var skönt att sitta dit där. Jag gillar att komma i de lägena och ta sig där. Och du känner också, du blir också bättre och bättre, känns det som. Ja, det känns som att komma in i det mer och mer. Ja. Och nu blir det Kungsbacka på onsdag. Det ja. Om ni vinner den så har ni nästan kontakt med den övre halvan. Ja, det hade varit jättefant faktiskt. Det känns som att vi behöver det här. Och till en sån typ start så känns det jättefant. Tack så mycket.